Hej kompisar, i den här videon så tänkte jag att jag ska köpa några hästar. För att Crescent är ju strax level 15 och jag vill ju gärna fortsätta leta efter väskor i Hollow Woods varje dag och klappa hästarna som går runt i Hollow Woods och samla ljus och så här, för jag tycker det är mysigt. Men grejen är att Crescent är level 15 strax. Och visst, man måste inte ha en olevlad häst, men jag tycker det känns liksom mer, jag vet inte, alltså det går ju precis lika bra med en maxlevlad häst och springa ut. För grejen är att jag har liksom Crescent och sen har jag klubbponnyn som vi ska levla ihop, så den ska inte springa runt och levla på egen hand, det är inte tänkt. Men sen är liksom alla, förutom min retrofjording, och den ska jag inte levla, så det, jag kommer inte att levla den. Men annars är liksom alla i level 15. Även de som är, förutom de här två då, men de pratar ju precis om. Men alla andra är liksom i level 15. Och jag har räknat mina hästar. Jag har 374 hästar. Och jag känner att jag behöver några till. Och det är ju några som ska åka ifrån Star Stable för evigt. Och vad hemskt det. Men ja, det blir ju faktiskt så. De ska lämna Star Stable för att de ska pensioneras. Och jag känner att jag vill... Jag äger några av dem, men inte så många. Och de jag pratar om är frisrestarna. De första frisrestarna och de frisiska sporthästarna. Den första modellen som kom till spelet. Och... Det här kändes lite som... Jag vet, alltså inte en chock, så dramatisk ska jag inte vara. Men det kändes liksom som att... Oj. För alltså i min värld så är det liksom inte så länge sedan de kom till spelet. Men sen insåg jag att det var över 10 år sedan. Och de är inte nya längre. Och de har... Alltså det har ju kommit 2 uppdateringar efter den här. Och jag tycker inte att någon av dem har varit lika bra som den första. Alltså, den är jättestel, den står och svajar, den har gigantiska hovar, den är kantig. Alltså, så mycket så här. Men den ingav sån pondus på ett sätt som inte de efterföljande generationerna har. Ja, men de har ju liksom inte varit lika maffiga. Och jag känner att... Jag vet inte om jag vill ha en till friser. För jag äger ju den här. Det är min Raven Feather. Min före detta klubbest. Vi har ju bytt klubbest 2 gånger. Först så bytte vi till generation 3 frisen. Och sen insåg vi att... Nej, vi vill inte ha dig. Nej, alltså... Den var jättebuggad. Den hade jättemuppiga grejer för sig. Och... Alltså, det var liksom inte bara det här att den har hur mycket animationer som helst. Utan den var... buggig i de här animationerna också. Jag tror att vi har ett ögonblick här med Crescent. Ja, precis. Kommer du gå upp i level 15 nu? Du har ätit dåligt på sistone. Jag har i och för sig gett dig lite hästgodis. Nej, men nej. Vi saknar en XP. Ja, hur som helst. Men Sneaky Dragons bytte ifrån... Nu ska vi se. Vi hade den här först. Alltså frisrehästen generation 1. Den första som kom till spelet. Och sen så bytte vi till frisen i generation 3. När de kom. Eller inte direkt när de kom, men ett litet tag efteråt. Vi hade en omröstning och så här. Och såg vad medlemmarna tyckte och så. Men de allra flesta ville faktiskt byta. Men sen så insåg vi väl mer och mer att den här hästen var inte så rolig att rida runt på. Den... har en del buggar. Den stod till exempel och bröt benet åt helt fel håll. Och det var liksom, det blev värre och värre, så vi insåg till slut att när det holländska varmblodet kom till spelet och det kom en så fin svart variant, vi bara, den tar vi, och så bytte vi till den istället. Så att, ja, men det här var ju den allra första. Och det finns ju 3 stycken färgvarianter. Jag har ju fått höra att min är den som är smutsig och dammig. Jag blev mobbad i klubben i många år. Men det är den här jag äger. Men det var den som tilltalade mig mest. Jag var, oh, den där vill jag ha. Den här är lite mer brun och den här är, du ser, den här är blåsvart. Men jag känner att jag vill nog köpa...
en... För den är som sagt den jag äger. Den här vet jag att de är jättesugen på. Den är lite rödbrunaktig. Det är inget fel på den eller så. Men den här känns som... Det känns som att jag behöver den här innan den försvinner. För jag tror jag kommer ångra mig om jag inte köper den här. Och de här, det gick ju inte att byta man på dem. Alltså, den har bara en man. så man kan inte ens knoppa dem eller så här. Men, så det spelar ingen roll. Men jag tänker att jag vill köpa den här. Och jag tror att det ska vara en... Evig. Och en... Jag vet inte. Ett stort, tror jag. Vad vill vi ha? Vi vill nog bara ett. Går det fortfarande? Jag har ju som heter Lake, men det känns kanske inte så... Alltså min... Min... Friser. Jag har en som heter Raven. Heter Raven Feather. Alltså den i samma generation, den som jag har haft som Snicker Nuggets Club bäst i alla år. Alltså han är pensionerad nu, men han är fortfarande... Ja. Jag funderar på att döpa den här till Raven Legend kanske. För att min heter Raven Feather. Raven Father. Nej, jag skulle inte välja det. Raven Mother kanske. Säg att jag köpt min hästs mamma. Den hästen borde vara ganska gammal med tanke på att min häst är typ... Nej, för sig 10. Den kan vara typ 13-14. Det är ingen ålder för häst. Raven då. Ska jag döpa den till Raven Mother? För jag kan ju inte döpa den till Raven Father när den ena heter Raven Feather. Eller, alltså kan jag väl, men... Finns inte Mother? Jo, Raven Mother. Ska jag döpa henne till det? Jag tror det. Alltså, de ser så snälla ut. Alltså de, jag vet inte om det är bara en så här nostalgisk skimmer jag har. Men jag tycker att de är fina. Ja, de är kantiga och så här. Men jag menar just hur de rör sig och sättet deras, alltså deras hållning, allt med dem. Vi köper Raven Mother. Så. Alltså titta de här stora klumpiga hovarna. Oj, nacken här. Du får gå till stallet. Du kanske behöver vila lite. Kanske träffa en kiropraktor. Men alltså den här har jag inte heller. Jag äger bara, alltså bara och bara, missförstå mig inte, men jag äger bara den här av dem. Det finns ju 3 stycken frisiska sporthästar. Och jag äger bara den. Alltså i generation 1 menar jag. I generation 2 så tror jag att jag äger fler. Men den här har jag faktiskt varit lite sugen på att köpa. Så vi ska köpa den. Du får också vara evig. Du kan få vara ett sto du också. Steam Red, nej. Det funkar kanske inte riktigt. Jag vill ju döpa den till någonting med spot. För det minns jag var en grej. När Stone ST. Min hals håller på och låter. Jag minns att det var liksom en grej att döpa hästen till ja men någonting med spot när de här kom. Det kanske var lite mer i och för sig när den generationen som kom efter den här. Men jag minns att de flesta bara, ja men den heter det här och sen spot. Steam spot. Jag vet att den också fick namnet fågelskitshästen. Vilket jag kanske tycker var lite taskigt. Och inte så välförtjänt. Men jag tycker att den är väldigt gullig. Jag tycker inte att den ser ut som fågelpajs. Men ska jag döpa den till Steam Spot? Det här känns lite... Ja, men såhär typ 2013-14. 2013-14-15-ish. När man bara tog 2 helt random ord och bara... Det här är hästens namn. Men du kan få vara en vallack. Steam Spot. Men du får heta det. Alltså skulle det vara så att jag hatar det eller vill använda det på en annan häst. Nu tror jag inte att jag vill använda Steam Spot på en annan häst. Men skulle det vara så att jag ångrar mig sen så kan jag ju faktiskt byta namn. Så vi gör så. Vi skickar det till stallet. Alltså du är ju söt. Men jag vet inte riktigt. Du är dock väldigt gullig. Jag måste titta.
här är ju de här. Hey Snow Princess. Generation 2. För jag tror att jag köpte några fler av... Jag vet att jag äger den här. Av någon anledning. Jag tycker inte alls om den här färgen. Den är jätteröd. Den ser ut som att den är jättesolbränd. Den ser ut som att den har ont. Tycker jag. Den... Jag vet inte ens. Men jag äger den, den och... Nej. Oj. Jag trodde jag ägde fler. Men jag äger två. Av... de frisiska sporthästarna. Ah, ja, jag är inte jättesugen på att köpa en till faktiskt. Varför köpte jag den här av alla tre? Det var kanske för att jag tyckte att den var mest lik min generation 1 frisar. Men den är väl mest lik min? Ja, den är lite mer blå-gråaktig. Men den är typ lite grå-ish. Men varför köpte jag den här? Vad är det för fel på mig? Okej, nu kommer jag på villospår här. Men jag funderar lite på om vi ska köpa den här. Den är ju gullig. För att den här äger jag. Och den heter typ... Åh, vad är det den heter? Jag vill säga att den heter typ Big Boy eller något liknande. Men jag minns faktiskt inte. Vi får kolla på det sen. Men jag tror inte att den heter det. Men den heter... Eller jag vet inte. Så jag har köpt den och jag funderar faktiskt på att köpa den här också. Den är ju gullig. Den är gullig. Vi köper den. Birch. kan inte du heta någonting med... Kan den heta Stone? Stone. Varför har jag inte döpt min... Eller har jag gjort det? Min Petra häst i Stone. Alltså den som är en magisk häst som ser ut som ett berg. Men just Stone tror jag att jag kanske vill ha till någon annan häst. Stone Zone. Det var lite kul ändå. Vi tar det. Det var en... Det blev bra. Varför gör hon den här konstiga animationen? Hej! Alltså den här halsen. Jag tror att vi... Jag tror inte Stone Zone mår så bra. Så nu är det bra igen. Skicka till stall. Alltså nu har jag ju lite dåligt samvete. För jag har lämnat en. Jag har... Det här är den jag har haft sedan 10 år tillbaka minst. Och den här köpte jag nyss. Men den här... Den är alldeles ensam kvar. Åh! Jag hatar att min hjärna funkar så. Azure Paladin blir det inte. Sport retreat, nej. Far taste. Far taste. Va, nej. Farsap kanske. Farsap. Det låter typ som ett namn, visst gör det? Farsap. Eller? Jo. En evig vallack får det vara också. Nu tar vi den också innan jag hinner ångra mig här. Titta, nej men... Visst såg det ut som att han vinkade? Vi tar det istället också. Sådär. Vilka andra hästar står det såhär? Hästköparhumör. Alltså de här små... Äger jag alla? Jag måste kolla. De kostar 200 starcoins. Tror att jag äger... Nej, inte den lilla. Och den där... Jo. Inte den heller. Och inte den. Va? Hur kan jag inte ha den? Huh. Ja, nästa gång vi åker hit så ska du följa mig hem, tror jag. Det här kommer jag ha glömt, så ni får påminna mig om att jag skulle köpa den lilla ponnyn. Men just alla syns inte. Vi får nu göra så här. De här är ju också fina. Jag tror att jag äger den bara. Nej, jag äger en som är gulbrun med. Den va? Alltså min hals. Jag vet att jag äger den här. Den heter Silver Ghost.
Och sen så äger jag den. Den heter Money Trouble. Jag tror att den här heter West Eagle. Men jag minns att jag tyckte så mycket om den här när den kom. Men jag köpte den aldrig. Jag vet inte. Jag tyckte den var jättefin. Nu får ni tänka på att det här var ett tag sedan. Okej, vi hade lite andra... Det var en annan grej då. Den här tyckte jag också jättemycket om. Men nu tror jag får lugna ner mig lite med hästköpen. Gå och titta på mina nya hästisar. Jag har så många gamla hästar i mitt stall nu. Jag är jättelycklig. Och så vet ni vad? Jag tänker faktiskt springa och ta ett irrbloss. Eller nej, inte ett irrbloss. En vanlig lyspuppa. Jag vet att det inte heter lyspuppor, men jag kallar dem för det, för att jag glömmer alltid bort att det heter eldflugor. Så. Nu kan vi gå upp i leveln. Så. Ni ser, jag var ju i behov av fler hästar och levla. Så. Det var ju tur att vi åkte och köpte loss några från äldreboendet. Nu får de bli pensionerade hemma hos mig istället. Så nu äger jag alla frisrar och alla frisiska sporthästar i generation 1. Just det, jag skulle kolla vad min frisiska sporthäst heter i gen... Jo, men det var gen 1, va? Nu ska vi se. Nej, men titta. Vi gör så där. Du får gå dit. Alltså... Okej, vad har jag sorterat på? Nej, inte... Vi ska sortera på ras och så ska vi ha frisisk sporthäst. Vi får bläddra lite där. Vad är vi ens på? Vi är på... Paint. Oj, det gick väldigt fort här. Nu. Du är en... Ja, ah, just det. Jurvikisk. Nej. Jag som inte kan alfabetet som vanligt. Big Knight heter det. Inte Big Boy. Ja. Jag hade knoppat den. Men var därför jag inte reagerade på... Alltså, frisresten i generation 2. Jag reagerade på att jag tyckte manen såg så himla brun ut. Men jag har ju knoppat min. Så det är kanske därför jag inte reagerade så mycket på den. Du ska stå här och lära de nya hur livet är här. Just det, Moon Rain. Den här är jag rätt säker på att Sasha köpte till mig. Jag får för mig det i alla fall. Jag frågar henne om hon vill göra en så här repris på den videon när vi köpte hästar till varandra utan att den andra fick se. För jag tyckte det var jätteroligt. Jag tror att det var så Moon Rain köptes. Vi gör så här. Jag tänker faktiskt släppa ut den här hästen i hagen. Och sen ska vi se. Jag insåg ju precis att jag kommer inte kunna ha någon av den nya utrustningen. Så att vi kommer ju få gå retro på de här. De ska behandlas med respekt. Jag funderar på vem vi ska börja. Nu får du lära dem hur livet är här. De har bott på äldreboendet ett tag. Men alltså, jag är lite sugen på att börja med Stone Zone. Jag kan inte läsa namnet och ta det seriöst. Men det hade liksom bra klang, okej? Okay? Vi släpper ut Crescent i hagen. Alltså, jag vet att de är så gamla. Jag vet det, jag vet att jag sagt det flera gånger. Men alltså, hur de... Men jag vet inte. Det är liksom bara någonting med själva auran runt den här hästen. Och den var liksom legendarisk när den kom till spelet. Alltså det var ju... Oj, oj, oj. Den, alltså... Jag skulle säga att just den här hästen förändrade spelet utan att vara dramatisk. Men alltså... Annars så var det ju liksom... Ja, men starthästen och så. Jag minns inte om ponnerna kom före eller efter. Jag tror att de kom före. Jag minns inte riktigt. Men... Den här var liksom... Men första stora hästen i en annan modell har jag för mig, en starthästen. Och det är så mycket minnen med den här hästen. Jag vet att... jag kan inte prata. Jag är så nostalgisk. Jag vet att det var liksom en grej att det var så många som ville... Kan du ha den här, sa den? Nej, det kan du inte. Vad trodde jag egentligen? Jag vet att det var så många som såhär bara, rolla ridläge med frisresten, man måste ha en friser. Det var ju då det här uppkom, alltså, amen, att man inte får säga nej och alltså, det var liksom så här, så mycket minnen som man menar att göra. Men alltså, jag ska ha mitt Moorland-set. För det var verkligen,
Och sen så hade jag ofta så här stor snöfilt, men den har jag ju kastat. Nej, jag har sålt den. Men jag använder den aldrig längre. Men den här är typ liknande. Det tycker jag. Vi ska ha trendset med. Där har vi morgonset. Trendset nu är ni. Nostalgien. Och till det här sättet så brukade jag ju ofta ha, alltså helt ärligt, jag varierade lite mellan svart och brun. Jag tror att nu om jag ska göra, för då hade jag nog tagit något brunt. Vanhetsbruna. För alltså det är ju liksom brunt, svart och beige på den. Så att den är väldigt, alltså det händer mycket här. Men jag älskar det här sättet, för att vi hade inte så många sätt som faktiskt matchade på den tiden, okej? Okay? Det var, vi fick använda det bästa vi hade liksom, det vi kunde hitta. Men jag tror att, eller jag vet inte, är det bättre med, jag tror att jag tar vanhetsbruna. Ja, den där hjälmen kan ju få ligga där. Och så ska jag hitta mina vanhetsbruna skor också, det kan ju vara, eller stövlar heter det kanske, inte skor. Då tar vi. Nu inser jag att det där kanske inte alls matchar så himla bra, men alltså det, jag tror att jag kommer hitta något i just den färgen. Så vi kör på det här. Och sen om jag hittar mina handskar kommer ju är det dem? Ja, det var det. De tar vi. Och sen tröja. Och jag känner att jag måste ha, vad hade jag på den tiden? Jag måste fundera. Alltså jag vet att jag ofta hade, om typ de här. De här finns ju jättemånga olika färger. Men alltså även typ den här känns väldigt, nu vet jag att den här kom ju senare. Men den känns ändå så här. Alltså varenda gång jag ser den, då tänker jag på, för att jag tror att det var typ en av de första plaggen, eller ett av de första heter det kanske, som man var tvungen att vara en viss level för att köpa, har jag för mig. Jag tror att man var typ tvungen att vara level så här, står det på tror jag kanske, 16 eller 17 eller någonting. Ja, spelares level 16. Och jag har för mig att det var ett av de första plaggen där man faktiskt behövde vara en specifik level. Så jag vet att det var livat, minst sagt, när det kom. För att det var ju kränkande och förnedrande mot dem som inte var i level 6 och som inte kunde köpa det nya plagget. Alltså jag vet att det var vissa människor som var ytterst jättearga. Och det var verkligen så här, vad det var bara, alltså, nej jag vet inte, jag tyckte bara det var så konstigt. De var liksom arga på riktigt. De var inte så här, åh jag kan inte använda den nu. Utan de var arga. Och det, jag vet inte. Jag tycker det. Men det blir så pinsamt när en vuxen människa sitter och är liksom arg på någonting som är helt logiskt i ett spel. Men jag vet inte, det kanske var första spelet den människan spelade i sitt liv eller någonting. Jag vet inte. Så ja, konstigt i alla fall. Kan du ha benlinder? Ja, de där kan du absolut inte ha, de är nya. Men men det måste du kunna ha. Frisresten kunde ju det. Ja, titta benvärmarna. Men jag tror inte att, nej vi tar inte dem faktiskt. Så, du får vara så där. Nu är jag redo. Men alltså jag gillar den här hästen. Det är så mycket som är fel på den. Alltså, om vi jämför med, ja men jämför med Midnight här. De är väldigt, väldigt olika. Men samtidigt, alltså det är så mycket nostalgi och det är så mycket, ja men, ja. Just det, jag måste köpa stallhjälp med. Vi gör så. Jag hade glömt det. Så. Men, jag vet inte. Alltså det känns som att jag hade saknat den här hästen i mitt stall om jag inte hade köpt den. Så att jag är nöjd med mina köp. Hur har ni gjort? Har ni liksom så här köpt äldre hästar? Eller har ni fokuserat enbart på nya hästar? Alltså jag tror att det här spelar väldigt mycket, alltså det spelar in väldigt mycket när man började spela. För jag tror att om man började spela typ, om man säger att man började spela förra året. Nu håller min hals på att låta sådär igen. Då tror jag inte att man har samma koppling till de äldre hästarna. Jag vet inte. Alltså det känns som att om man började spela, om man säger 2012. Då såg man ju de här hästarna när de kom. Nej, inte 2012. Eller jo, 2012. Men alltså tänk då 2013, 2014, 2015. Alltså när det var liksom relativt nytt med att man kunde köpa fler hästar än sin starthäst. Då såg man ju de här nya
när de var nya då, springa runt, alltså hästarna, efter att de hade släppts i spelet. Och de flesta spelarna köpte den och sprang runt med dem. Men jag tänker om man började spela för 1 år sedan, eller 2 år sedan, eller 3 år sedan, eller 4 till och med, då tror jag kanske att man inte har samma koppling till de här äldre hästarna. För att hur mycket jag själv än gillar de gamla hästarna, så väljer jag ju ofta att springa, alltså oftast springer jag ju runt med de nya, den hästen som är typ nyast för mig, vilket oftast är den senaste hästen som har släppts i spelet. Och jag tror att många andra resonerar så också, alltså många spelare, så att de inte väljer de här gamla hästarna. Sen finns det de som absolut älskar sina gamla hästar, det är inte det jag menar. Men jag tänker, om du tänker dig, hur ofta ser du liksom en jättegammal häst springa runt? Alltså att många, typ en hel klubb eller så här, om man inte har någon nostalgi eventsvecka eller alltså så här. För ofta ser du de nya hästarna. Jag vet inte vad jag skulle komma fram till, det blev jätterörigt. Men jag tänker att jag tror att de som har spelat längre kanske har en mer, jag vet inte, emotionell koppling till de gamla hästarna. Men jag vet inte. Men hur som helst, hörni, jag är jättenöjd med mina inköp. Nu har jag 4 hästar att levla, så att vi får väl se hur länge de räcker. Det har gått så fort att levla på sista tiden, men nu ska jag sluta babbla. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hejdå!